Anders, avsnitt 106. Det är den 29 augusti 2011. Och faktum är att jag fyller år om 3 dagar. Eller ja, på den tredje dagen från idag, 1 september. Idag så tänkte jag att vi tar och provar 2 stycken lågprischoklader inköpta på Lidl här i Karlstad. Finkaré Milk Chocolate, 30% kakaohalt. Och Finkaré Dark Chocolate, 50% kakaohalt. Och som vanligt vet ni, man tittar på chokladen, man luktar på den och man smakar på den. Och man börjar alltid med den med lägre kakaohalt och så går man uppåt. Det är lättare för tungan då. Och provar man för mycket choklad så blir man torr och sträv och raspig i gommen. Finkaré, ja, ska jag kolla vad det var för, vad är det för land som gör den här då? Bra fråga. Tysk. Vi tar och bryter av en bit. Vi tittar på färgen. Det är en ljusbrun, mjölkchokladbrun. Lite ljusare chokladbrun än Marabou mjölkchoklad för att få en referens till den ungefär så. Det känns direkt att den känns lite klibbig. Den smälter direkt på min hand och jag är inte så jättevarm. Den här innehåller socker, kakaosmör, skummjölkspulver, kakaomassla, vasslepulver, smör, fett, emulgeringsmedel, solroslecitin istället för soja. Hasselnötspuré, naturlig vaniljarom. Så det är hasselnötter i den här också. Det står ju faktiskt inte. Det står milk chocolate, ingenting annat. Vi tar och doftar på den. Ja, den luktar smörfett. Det är ju ett som är säkert. Lite plastigt. Nästan som en... De här mjuka plastbilarna som fanns på 60-70-talet. Inte Dinky Toys Super, utan de här mjuka plastbilarna. Som man liksom kunde böja och vända, som man eldar på och så. Så luktar den chokladen. Det är båda inte gott, för de var inte goda att hugga på, kan de. Vi tar och smakar. Lite kladdig konsistensen. Väldigt mycket socker och faktiskt hasselnöt. På gränsen till sån där hasselnötskräm man köpte i små plastpåsar som man bet av, rev av hörnen och så tog man in den där nougaten, den där hasselnötskrämen i munnen. De var söta och goda. Det är på gränsen till det. En lite lenare, inte lika mycket hasselnöt, men socker, fett. Och en liten halsbränna. Stor halsbrännevarning. Väldigt stickig och... Alltså... Så det är överkokt socker, halsbränna känsla. Bara eftersmaken. Och det är bara socker och fett känns det som. Det var ingen bra choklad. Fin curry. No. Bad curry. Den får en 1 i betyg. Går vi till Finkarés 50% kakao i den här. Och ändå står det då i innehållsförteckningen. Ni vet EU-regler. Detta är EU-land, Tyskland. Det som är mest ska stå först. Och här står det. Socker. Kakaomassa, kakaosmör, emulgeringsmedel, solroslecitin, naturlig vaniljarom. Minst 50% kakao i chokladen. Då menar de kakaosmöret plus kakaomassan i det här fallet. Men det tycker jag är fel. Det är kakaomassan som ska vara 50%. The brown stuff. Om de visar det. Det är den som ska vara 50%. Kakaosmör, det är ju fett. Det ska inte räknas som kakaoinnehåll. Fuskare. Betydligt hårdare att bryta av. Lite mörk. Mellan mörkbrun, glansig, ja, ska man säga, nästan jordbrun faktiskt. Så. Lite jordbrun leråkare färg på den här.
Vi tar och bryter av och så tar vi och doftar på den här. Här luktar det faktiskt lite mer torr kakao, lite trälåda, så här ceder, fil, träfilspån. Lite socker, och ändå var det mycket socker i den. Och en liten syrlig ton också. Närmar vi oss lite lime eller röda vinbär. Mer åt citrushållet faktiskt. Mm. Det var väl inte så dumt för 50%. Att det var lite mer chokladkaraktär på näsan. Vi tar och smakar. Först en liten chokladväska. Sen kommer en len, vad ska man säga, sockerchokladlag. Sen kommer det här torra chokladträdamsaktiga. Faktiskt i smaken också, som på näsan. Lite mycket socker mitt på så. Håller sig ganska torr, lite kletig, men ganska torr ändå i smaken, lite kletig i konsistensen. Lite kaffetoner mot slutet. Kanske lite för mycket socker för att vara en helt okej choklad. För det är lite halsbrännvarning på den här också. Men mycket bättre än mjölkchokladen. Och en helt annan given chokladkaraktär på den här. Så den, jag ger den en 4. Hade den inte haft en lite bäska halsbränne eftersmaken där, så hade det varit en 5 och en helt godkänd mörk choklad för typ 12 kronor. Så jag menar, ja, nära men inte. Vad heter det? Snudd, fäller, ingen har det eller någonting sånt där. Ja, det var allt för denna måndag, och nästa måndag så befinner jag mig på andra sidan jorden, och jag är inte säker på att jag kan göra ett nytt avsnitt förrän kanske tidigast den 17 oktober. Jag ska försöka och se vad som händer. Hej!